Hur ska jag bifoga dokument till mina Abitti-prov? Jag börjar med att skapa ett nytt prov. Du kan givetvis använda ett gammalt. Jag skapar en fråga och klickar att det är tillåtet att bifoga en skärmdump. Märk väl att du kan inte använda externa verktyg för att bifoga bilder och dylikt om du vill använda den här funktionen. Efter det här är det viktigt att göra saker och ting på rätt sätt. Då du har provet klart i den här formen så går du till Exportera provet i ZIP-format. Och nu sparar jag provet i en mapp som jag har gjort för proven och alla filer. Här har jag alltså det exporterade provet i ZIP-format. Här är de tre filerna. Jag markerar dem, högerklickar och skickar till en komprimerad mapp. Och inuti den här mappen finns alltså dessa tre filer. Den här komprimerade mappen ska döpas om till Attachment. Och då den är klar så ska jag dra och fälla den inuti själva provfilen. Nu kan jag dubbelklicka på provfilen så den öppnas. Nu tittar jag alltså på innehållet i provfilen och där finns själva provfilen och komprimerade mappen med mina bifogade filer. Nu är det inte klart ännu, utan nu ska den här förnyade filen ska laddas tillbaka till Abitti. Och det gör jag så här. Jag väljer för in prov och jag tar alltså den komprimerade mappen där mina bifogade filer finns och laddar upp dem. Och det här skapar då ett helt nytt prov och här ser jag att den innehåller bifogade filer. Och för att hålla provet så ska jag ladda ner provuppgifter i MEB-format. Och här har jag provfilen med de bifogade filerna. Och den här för jag då till lärardatorn i Abitti-systemet, helt på normalt sätt.